Ja, att möta föräldrar, det är ju någonting som vi har gjort länge. Det är lite den här kårens bas att jobba med, framförallt ensamma mammor och deras barn. Och de barnen växer och så blir de tonåringar. Så nu står vi där med att vi har väldigt många ensamma tonårsmammor här i kåren. Under veckorna så har vi olika sorters aktiviteter. Vi har ett träningspass bland annat. Vi försöker se till hela människan här, det är viktigt. Ande, själ och kropp. Jag tror att det är viktigt för många att få komma hit för att få dela just de här tankarna och den frustrationen som man kan känna. Också den glädje man kan känna ibland, särskilt om man inte har någon att dela den med annars. Det är en styrka att känna att, nej men va, är det inte bara mitt barn som gör så här? Har ni det likadant hemma hos er? Eller, ja, man får peppa varandra.